Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 4, Champion Meloni, kvickast från början. Utifrån 5, Nilix och 7, Välten Versailles. Tidiga lopp för 2, Dynamite Life. In i den första kurvan så är nummer 5, Nilix, på väg att ta ledningen från 4, Champion Melon, tredje häst i 1 i Nörsel. Utvändigt där 7, Välten Versailles. Via tredje spår kommer 8, Bonnie Boy. Sedan har vi 3, Sider Star, 6, Alonso Cesar och 9, Ofelia OE. 5, Nilix är i ledningen, 500 meter efter 1.11. I rygg på ledan finns 4, Champion Melon, första häst i andra spår nummer 8, Bonnie Boy. Tredje par invändigt för 1 i Nörsel, i andra spår sedan nummer 7, Välten Versailles, som i rygg har nummer 3, Sider Star. Avslutar gör invändigt 9, Ofelia OE, i andra spår nummer 6, Alonso Cesar. Nummer 5, Nilix. Längden före 4, Champion Melon, 8, Bonnie Boy. I tredje spår kommer då favoriten nummer 7, Välten Versailles. 5, Nilix med 7, Välten Versailles på utsidan. 1000 meter, 1.14,8. Sista varvet börjar med 5, Nilix i ledning. Längden före 4, Champion Melon och 7, Välten Versailles. Sedan har vi nummer 1 i Nörsel och 8, Bonnie Boy. Fjärde par invändigt för 9, Ofelia OE, i andra spår 3, Sider Star. Avslutar gör 6, Alonso Cesar. Ut på sista bortre långsidan 5, Nilix. Drar undan någon längd före 4, Champion Melon och nummer 7, Välten Versailles. Sedan 1 i Nörsel, 8, Bonnie Boy. 9, Ofelia OE, 3, Sider Star och avslutade gör 6, Alonso Cesar. Drygt 500 meter kvar, hästarna ska in i sista kurvan. 5, Nilix leder på utsidan, nummer 7, Välten Versailles. 5, Nilix före 7, Välten Versailles, sedan 4, Champion Melon, 1 i Nörsel. Nummer 5, Nilix leder, 7, Välten Versailles finns närmast när hästarna strax kommer in på upploppet, längre ner 4, Champion Melon, 1 i Nörsel. 5, Nilix, någon längd före 7, Välten Versailles. 5, Nilix leder, någon längd före 7, Välten Versailles. Nummer 5, Nilix, allt jämt med några längders ledning här nu, 100 meter från mål. Här kommer Ludde och 2000 segrar. Nummer 5, Nilix! Diskvalificerad nummer 3, Sidestar, Johan Untersteiner.